Spela på Sveriges största jackpot -casino. Just nu tripplar vi din första insättning upp till 3000 kronor. Och ger dig 10 stycken hyperspins. Med chans på vår grand jackpot. Vi ses på hyper.com. 18 plus för nya kunder. Regler och villkor gäller. Spela ansvarsfullt. Podplay. har tagit sig hit och nu har Sverige fått nya restriktioner. Smittspridningen ökar och vi är efter nära två års pandemi fortfarande inte friska. Så hur ska vi leva och hur går det med julen? Välkommen till Studio D. Jag heter Sanna Thorén Björling. Om du av något skäl inte har vaccinerat dig alls ännu, då är det dags att göra det nu. För andra, och alla som är vaccinerade här gäller det att vara lite mer försiktig än vanligt. Till exempel, ta en krampaus från människor som du inte är absolut säker på att de har vaccinerat sig. Statsminister Magdalena Andersson uppmanar till krampaus. Ja, Ingenting är stillastående. Allting rör sig. så är Det ju, Och det gäller ju också regler och restriktioner kring covid. har vi lärt oss. Och med oss för att prata om vad som gäller nu har vi Amanda Dahl, som är reporter på Dagens Nyheter och medicinreporter Anna Bratt. Välkomna båda två! Tack! Tack! ni på tisdagen så presenterades nya restriktioner i Sverige. Eh, Amanda, vilka är de viktigaste förändringarna? Ja, de viktigaste förändringarna är väl för många att man i viss mån ska börja jobba hemifrån igen. Man ska undvika trängsel i den mån det går och gärna skippa att åka kollektivtrafik. Nu tror jag att det är ganska många som gör det här redan, men det kan vi återkomma till. Men om man inte gör det, så är det nog det som är det viktigaste. Och Sen i alla de här stegen, så får ju ekonomiska följder som vanligtvis, och där presenterade de ju också igår, det var finansminister Mikael Damberg, som presenterade bland annat redan från nu gäller slopad karensavdrag eh, eh, och han presenterade också det var eh, föräldrapenning när skolor stängs och en del eh, stöd till företag och arbetsgivare. Återinföra en del av de gamla ekonomiska stöden för att vara redo och de sa också att de var redo med extra krisstöd, så de har väl satt igång hela det maskineriet också. Du har ju följt hundratals presskonferenser om covid, eh, inklusive den här. Då. Det var regeringen och Folkhälsomyndigheten. Vad ville de eh, signalera den här gången, tror du? Jag tror att de ville signalera ja, ungefär ”nu är vi igång igen”. Och Jag tror egentligen att det var det som var det viktigaste för de här restriktionerna. som sagt. Man, det var ju inte jätte... Stor skillnad kanske för många, mot vad man redan gör. Men däremot vill man säga att nu är vi igång, smittspridningen ökar. Eh, här kommer restriktioner, det kan komma fler. Så det var nog det som var det största syftet, tror jag. Anna, de här restriktionerna föranleds ju av en ökad smittspridning. Hur stor är den i Sverige? Ja, den ökar, men den ökar ju från en låg nivå. Och det ser också ganska olika ut i landet. Vissa län har ju lite större smittspridning än andra, men det är på väg uppåt, det kan vi konstatera. Den här omikronvarianten är ju mycket mer smittsam än de tidigare varianterna. Hur vet vi det? Ja, hittills... Det finns ju inga studier på det här än, utan det kommer rapporter främst från Sydafrika och även den europeiska smittskyddsenheten ECDC konstaterar ju att den är smittsam. Men hittills så ser man ju inga tecken på att den skulle orsaka svår sjukdom eller död i större grad. Vi väntar på studier och fler besked. Och det sägs att eh, Världshälsoorganisationen, WHO, kommer med något slags besked inom ett par veckor, det vill säga före jul förhoppningsvis. Mm. Eh, den här smittsamheten, eh, hur, hur stor roll spelar just den för besluten här om nya restriktioner? Sa man något om det på presskonferensen? Nej, man pratade ganska lite om omikron generellt, utan pratade mer om den här Situationen som man har sett i andra europeiska länder, där man har en relativt god vaccinationstäckning, men när man nu har en allvarlig situation med ökat tryck på sjukvården och så. och Den situationen har i många länder uppkommit, vad vi vet i alla fall, innan omikron var eh, utbredd, i eller innan den ens hade kommit till Europa eventuellt. Så det har ju ganska lite med omikron, vad jag förstår, det kanske Anna vet mer om, men men det var mest det man pekade på, risken för att man ska hamna i samma situation som till exempel Belgien. Mm. Så om man jämför med övriga länder i Europa, så ligger Sverige ganska bra till. Anna, vilka förklaringar finns till det? Ja, en förklaring är ju förstås att vi att väldigt många som är vaccinerade. Eh, sen har ju vi, genom pandemin, har ju vi kommit lite efter hela tiden. Ett steg efter. Så att eh, även om vi klarar oss bra nu, så, så tror jag, eh, och det säger man ju också på Folkhälsomyndigheten, att risken finns att vi kommer att hamna i samma eh, läge, om vi nu inte tar tag i det här på en gång. Och Det är därför vi får de här restriktionerna och rekommendationerna redan nu. Ja, men Om man tittar på Europa, så finns det ju... Eh, det är ju Sverige har ju en hög vaccinationstäckning. Östeuropa till exempel har ju låg, men det finns ju andra länder, där, en, där vaccinationstäckningen också är ganska hög. Hur, hur förklarar man det där, eh, att de ändå har en hög smittspridning och att man i Sverige inte har det än? Ja, här, det, här är, det här kan man ju inte riktigt ge ett säkert svar på, men man tror ju att det har att göra bland annat med att, att många har haft en infektion här, vi har haft skolorna öppna och, och liknande, och att det har betydelse. Ja, och man har ju också pratat om att det eventuellt kan vara så att Sverige har lite mindre vita fläckar. Det är ju, I alla länder är det ju svårt att nå ut till alla grupper. Det finns eh, vissa personer som står längre ifrån samhället, som är svårare att förmå att gå och vaccinera sig. Men att vi i Sverige då skulle ha eh, en jämnare vaccinationstäckning, medan det i vissa länder som till exempel Storbritannien, Belgien, finns större grupper som då inte har vaccinerat. Eh, det är också en teori som har lyfts fram. Men eh, jag tror det är ju mest teorier, vad jag vet, Anna, om varför just, om nu Sverige skulle klara sig bättre, varför det skulle vara så? Liksom? Precis, det är teorier. Mm. Det, det, det. Det finns ju flera steg i den här restriktionstrappan, där då ett första steg har genomförts nu. De andra kan bli aktuella framöver. Hur ser de där ut när de det införs dem? Ja, det där är ju också intressant, för det där tänker jag också är väldigt mycket att visa för allmänheten att så här, det här är planen, det här är vad som kan komma och det kan komma lite när som helst. För att vi har inte fått så tydliga kriterier. Den som kallas steg två ska upp ska införas när det är väsentligt högre smittspridning och visst tryck på vården. Eh, där skulle vi jobba ännu mer hemma. Vuxenutbildning ska ske till viss del på distans. Ja, det är den. Man kan säga att båda de här är egentligen allt det vi redan känner igen. Vi har haft det tidigare, eh, det är uppdelat då i de här två stegen. I det tredje steget så pratar man bland annat om begränsade öppetider på serveringsställen och så där. Och Det i ju ganska intressant. tycker Jag Jag pratade med eh, en epidemiolog igår som heter Joakim Dillner, som jobbar på Karolinska institutet. Som tyckte att man kanske borde ha kunnat göra lite mer utvärdering och välja de restriktioner man faktiskt eh, har sett har haft effekt istället för att plocka med hela gänget, eh, som vi har haft här under pandemin. Men, eh, men det har man gjort nu, då. så att i steg två så är det ju då som sagt eh, Ännu mer hemarbete, ännu mer, lite mer distansundervisning på universiteten. Och, och I steg två där kan det också bli aktuellt med utökade krav på vaccinpass? Ja, precis. Det var lite svårt att förstå kanske. För De sa igår på pressträffen att idag skickas det på remiss. Men det är ju alltså regeringens förslag som skickas på remiss för att sen kunna röstas igenom. Och det är ju en förutsättning för att det ska kunna användas. Men sen är det tanken att det ska i steg två ska man kunna utöka det så att det ska finnas krav på vaccinpass på gym och restauranger. Och i steg tre så var det även där lite utökade då krav. Jag tror att det var till ännu mindre sammankomster, under 100 personer. Eh, och, och Anna, vad vet vi då om ifall restriktionerna faktiskt minskar smittspridningen? Ja, vi vet faktiskt inte. Jag tror ingen kan svara idag på vilken effekt det här kommer att få. Um, men däremot så vet vi ju att tanken är att minska kontaktytor. Um, det är liksom grunden i hela det här. Och genom att vi, om vi träffas mindre så, så bryter vi smittkedjor och på det sättet så sprids inte viruset lika mycket. Och jag fick ett mejl från en läsare idag, som, som funderade över det här med vaccinpass till exempel. Där Han reagerar på det här påståendet att vi faktiskt på sätt och vis skyddar även de ovaccinerade med vaccinpass. Att han inte riktigt förstår logiken i det där. Men för det är ju så att när man är vaccinerad, så, så smittar man ju fortfarande, men man smittar ju mindre eftersom man slår ut viruset snabbare. Man, det försvinner snabbare. Man är smittsam kortare tid. Medan Ovaccinerade då har en betydligt högre risk att smittas. Och om vaccinpassen då gör att, att de ovaccinerade själva inte kommer med virus förstås, men gör att det är mest vaccinerade som möter vaccinerade så, så bryter vi smittkedjor. Det är det jag tror är, det som är poängen och som kan leda till att vi helt enkelt minskar smittan i samhället. Så vi vet inte egentligen om restriktionerna fungerar, men vi vet ju inte heller då om de inte fungerar, så att man kan ju passa på ändå att ändå följa dem. Då, eh, kan vi det man kan tillägga är ju att när vi har infört restriktioner, så har vi ju sett att smittspridningen går ner. Förr eller senare hade den ju gått ner ändå, men man har ju ändå kunnat se att någonting har ju hänt när vi har börjat ändra våra sätt att leva, så på så vis kan man väl ändå Tänka att någon slags effekt. Någonting fungerar. Ja, ja. precis. Absolut. vi inte det vet, är liksom... exakt, vad som, vi vet inte exakt vilken som är bäst. Exakt. Mm. Det är hela paketet på något sätt som, som logiskt sett my, bryter de här smittkedjorna och kontaktytorna. Just det. Vi ska ta en liten paus och alldeles strax eh, tala mer om de nygamla restriktionerna och mikron och vad som händer härnäst. På Sveriges största Just nu tripplar vi din första insättning upp till 3000 kronor och ger dig tio stycken hyperspins med chans på vår Grand Jackpot. Vi ses på hyper.com. 18 plus för nya kunder. Regler och villkor gäller. Spela ansvarsfullt. På mors dag gav Gert sin mamma en Triss med miljonvinst och borde hyllas genom att en nyupptäckt grodart döps efter honom. Det är det, här nu. det är extremt hjärt. Unna mamma en miljonchans på mors dag. Triss, plötsligt händer det. Ett spel från Svenska Spel Tur för dig över 18 år. Stödlinjen.se. På lördag kan drömmen slå in. Det är Jackpot på V75. Köp en Harry Boy är med. Ett spel från ATG för dig över 18 år. Studio DN. Idag har vi med oss Amanda Dahl och Anna Bratt som eh, vi pratar eh, om restriktioner med. I, I många länder så förekommer det ju stora protester mot de här begränsningarna. Eh, hur oroliga är svenska myndigheter över någon slags restriktionströtthet? Jag tror att de är jätteoroliga för det. Eh, det har de pratat om hela tiden egentligen när man har infört. Många har ju frågat sig varför Sverige ofta har varit ganska sena på restriktioner och så. Och ofta har svaret varit att de måste komma i rätt tid, för annars kommer man inte orka med, helt enkelt. Så det tror jag verkligen är någonting de har vägt in i det här och det kan ju vara en anledning till att man börjar så väldigt mjukt som man gör nu. Och då är man orolig både för, för att folk ska bli lättjefulla och inte följa dem och för att det kanske kan bli protester, eller? Jag jag, nu vet jag, det vet jag ju faktiskt inte, men jag skulle tro att det är mer det här, att man, det nya normala, att man vaggas in i någonting och så, ja ja, nu har de sagt att vi ska göra så här jättelänge, men äsch. Som nog alla har känt av någon gång under pandemin. Jag tror det är mer det, som i alla fall Folkhälsomyndigheten är rädda för. Sen är det klart att regeringen har ju andra motiv, med liksom en ett allmänt missnöje i befolkningen skulle ju kanske, men det är ju mer ur ett politiskt perspektiv, men jag tror att ur ett epidemiologiskt perspektiv, skulle jag tro att Folkhälsomyndigheten är mer rädda för den här allmänna tröttheten, som man till exempel såg i våras. Precis, och jag tror att de här protesterna vi har sett till exempel i Holland, det är ju, det, det är ju länder som har haft mycket mer genomgående restriktioner. Eh, och där kan det, eh, det är väl det man är rädd för också, att det på sikt ska bli... Eller man tror kanske inte att vi kommer, kommer så långt här i Sverige. Eh, men mer som, mer som Amanda säger, att man tröttnar och slarvar. Mm. Just reserestriktioner och stängda gränser, och just apropå politik. Men att stänga gränser för flygplan till exempel, det, det fyller ju ingen funktion, för smittan sprids ju i alla fall. Eh, vad tror ni? Är det här bara symbolfrågor? Eller? Jag tror att det är väldigt mycket eh, en fråga om det. Eh, en, en tro att man på något sätt kan kontrollera det, vilket man inte kan. Eh, och det har ju visat sig nu med Sydafrika, hur det har blivit, att, att risken finns att forskare inte vågar slå larm, därför att länder kan bli så isolerade. Så att jag tror att det är, det är liksom fruktlöst. De flesta vuxna i Sverige har ju fått två doser. Många äldre har fått sin tredje dos. Anna, du var inne på det att, att eh, vaccinet, man kan ändå vara smittsam, även om man har, eh, är dubbelvaccinerad. Men vi, vad vet vi om hur vaccinet verkligen verkar, mot, mot den senaste varianten? Vi vet inte så mycket om det egentligen, utan det är mer vad, vad forskare har uttalat sig om. Det vill, det vill säga, vi väntar ju på de studier som ska komma. Eh, men vi, eh, många varnar ju för att det, det ser ut som att det skulle kunna bli, att fler som är vaccinerade ändå skulle kunna bli smittade, men det skyddar fortfarande mot svår sjukdom och död. Det är ungefär så långt som det vi vet idag. Den här deltavarianten, den finns ju fortfarande. Så att det, finns, det finns väl en poäng att vaccinera till mot den oavsett mikron. Absolut! Och virus blir ju ofta, det har vi lärt oss, under pandemin, de blir ofta mer smittsamma, men inte lika dödliga. För det gynnar viruset självt då. Tror ni att det kommer bli så att om det visar sig då att omikron inte ger någon allvarlig sjukdom, att den på sikt kommer att betraktas lite mer som den årliga influensan? Den har ju aldrig lett till några restriktioner, trots att det är många som har dött varje år. Alltså På sikt så kommer det här utvecklas utveckla sig till en sån situation. Det handlar ju om att vi först kommer behöva vaccinera oss i några få år till och sen så går det över och blir eh, alltså mer en regelbundenhet och sen kanske det bara blir riskgrupper och sen så blir det mer en förkylning typ bland andra, precis som du beskriver det. Eh, det är liksom den utvecklingen som är den troliga. Det där är ju en väldigt intressant fråga också redan nu, för det var som det var någon brittisk tidning, nu minns jag inte vilken, men som hade gjort just vinkeln omikron kan vara goda nyheter. Och det hakade någon norsk tidning på. Och sen var det någon forskare som gick ut nästa dag och sa nej, stopp, så enkelt är det inte. Men att det där är ganska svårt att förstå tror jag för allmänheten. Att så här, okej, okay, men man blir inte lika sjuk. Bra, då är vi väl klara. Alltså att eh, det där är nog någonting som sådana som du, Anna, och eh, som epidemiologerna och så, har ganska svårt att förklara, tror jag, just det här när man... Eh, vi blir ju inte allvarligt sjuka, eller? Men det är väl då att det är ju fortfarande de här extra sköra grupperna, som blir det och att det kan ha effekt på sjukvården och liksom, så. Det är ju det som är grejen, men ja, jag tror att det där är... En, en pedagogisk utmaning. Exakt. Ja. Att förklara vad som, vad som är så farligt med omikron, då, om man inte blir lika sjuk? Ja, nej alltså det... Eh, vaccinet skyddar ju mot sjukdom, precis som du säger. Och Man får ju en kortare, eh, kortare sjukdomsperiod, man smittar något mindre, eller kortare period. Eh, man har ju liksom... Det finns alla, alla skäl i världen för att ta det här vaccinet. Eh, men det som du säger, det kan ju vara svårt eh, på individnivå att förstå varför. Eh, så är det ju absolut. Anna, du intervjuade ju nu den nya generaldirektören, eh, Karin Tegmark eh, nyligen. Eh, man har lite en känsla av att hon är tuffare än sin företrädare, Johan Karlsson, Stämmer det? Ja, alltså jag ställde ju frågan till henne, om, om det här är liksom en ny linje, eh, för myndigheten, med lite, lite större krav. Men hon säger själv att nej, absolut inte. Hon satt i ledningsgruppen tidigare och eh, var med och fattade de beslut, som hon sen då rev upp direkt när hon började. Att det låg liksom redan på bordet, så att hon säger eh, själv att det ska, man inte, det ska man inte tro. Så vi får väl se helt enkelt mm, vi får se. vad hon gör under sin tid. Under mina snart år då, På avgå på de här pressträffarna, så skulle jag säga att Karin Tegmark har alltid känts mer oroad, i alla fall när man intervjuar henne, än till exempel då Anders Tegnell, eller eh, hennes företrädare. Så att eh, det har alltid varit ett Ja, hon, har, hon har lyft fram situationen som eh, värre än vad man har förstått den från hennes kollegor. Men hon står också inför en, en lite tuffare situation. Eh, en vinter med deltavirus som inte fanns förra året, förra säsongen. Då. Eh, så att hon, hon stå, hon, det är ju andra, en helt annan situation helt enkelt. Så det är inte konstigt om hon eh, kan, kan verka att hon eh, är tuffare eller hårdare. Så. För det är vad, vad som kommer att krävas om smittspridningen fortsätter. Och Man undrar ju då också, vart har Anders Tegnell tagit vägen? För han, Det var länge som man såg honom på pressträffarna. Ja, nej jag vet inte. Det var väl inte så länge sedan? Var det? Han var nog där för några veckor sedan i alla fall. Han ja. var ju... Men det är lång tid. Ja, det är sant. Han <laughs> kanske, fick ha fått vila lite. kanske har fått vila lite. Eh, vad tror ni då, eh, ni som följer svenska myndigheter? Eh, när kan vi vänta oss nya besked, nya, eh, ja, nya nyheter i detta ämne? Ja, om jag får gissa hej vilt så skulle jag tro att det kommer komma någonting i januari eh, i samband med att folk kommer tillbaka till jobb och skola efter eh, julledigheten. För det var en period de var väldigt oroliga för förra året eh, när man har varit med sina familjer, och med sin släkt och i sin lilla bubbla och sen ska alla tillbaka till skola och jobb och smittan kan ta fart igen. Så då kan jag tänka mig att det kommer något. Ja, jag håller med. Jag tror att det behövs, ganska, det behövs en ganska rejäl höjning av smittotalen för att man eh, ska ta till nästa steg. Så att jag tror också att januari kan... Om vi, inte, om vi inte sköter oss, om vi inte undviker trängsel och så, då kanske vi står där i januari. Och det här är, blir då en, en avslutningsfråga, för det här tror jag är någonting många eh, funderar på. Hur ska man då tänka kring, kring julhelgerna? Eh, ska man planera för att resa? Ska man undvika vad ska man, kan man köra som man vill, eller vad ska man tänka på? Det är klart att man ska undvika trängsel och man ska försöka att inte vara i stora folksamlingar och tänka lite, i lite största allmänhet på den typen av saker, men egentligen kan man ju... I övrigt kan man ju köra på som tänkt. Efter gårdagens pressträff funderade jag över mitt eget schema, så. Och just utifrån vad de hade sagt på pressträffen och är det någonting jag ska gå på Lucia-tåg och en middag med kompisar och fira jul med släkten och sådär. Och Det var ju ingenting av det som jag inte kunde göra, utan de var snarare väldigt tydliga med att om vi alla är vaccinerade, så ska det inte vara några problem att genomföra det här. Så På så vis tror jag att man kan leva ganska mycket som vanligt, men som statsministern sa i det här julklippet i början, var lite extra försiktig då med att inte trängas för mycket. Också. Jag ska på julbord nu i helgen och jag kommer nog i alla fall att se till att hålla ett par meter <går> i kön. Och detta gäller då de som är vaccinerade? Ska man säga. Om man inte är vaccinerad så ska man först och främst gå och vaccinera sig eller så får man eh, lyda tuffare restriktioner helt enkelt. Då ska man mer eller mindre stanna hemma lät det som på socialministern igår i alla fall. Lena Hallengren eh, sa det att ja, då får man eller, i alla fall vara väldigt försiktig med vilka man träffar. Och undvika kramar. undvika kramar. <går> kramar vill vi ha. Eh, stort tack för att ni var med idag Anna Bratt och Amanda Dahl. Om du vill kontakta oss så går det bra att mejla till studiedn.se. Kom också ihåg att prenumerera på Studio där du lyssnar på poddar så missar du inga avsnitt. Studio gör för Podplay av producent Palmira Kokarimenga, ljudtekniker Patrik Misenberger och teknik Per Stübler Media. Jag heter Sanna Thorén Björling. på Sveriges största jackpotkasino. Just nu tripplar vi din första insättning upp till 3000 kronor och ger dig tio stycken hyperspins med chans på vår Grand Jackpot. Vi ses på hyper.com. 18 plus för nya kunder. Regler och villkor gäller. Spela ansvarsfullt.